Ja, nu står vi uppe vid skistadion i Borås och nu är det bara knappt en månad kvar innan junior-SM på skidor går av stapeln här uppe. Och här är det fullt av aktiviteter och ett vinterlandskap som inte är av denna världen är oerhört vackert och det snöar på lite olika håll. Och vi tänkte vi skulle gå in och kolla hur förberedelserna går inför junior-SM. Intressant! Johansson, här, du är tävlingsledare, men här blir lite av varje här, ser jag. Ja, här är både sådana som vill åka skidor på dagtid också som vi får sköta om. Ja, ja. Och så är det dagkort som gäller? Ja, det är många som köper dagkort. Vi är uppe i 1700 dagkort sedan 6 januari. Mm. Det syns så fort det börjar bli lite så tar det fart. Ja, och det är ju en fantastisk vinter för konstnäranläggningen i och med att det inte går att åka någon annanstans. Så ja, söker ju sig folk till Borås skistadion. Nu är det ju JSM på gång om en månad. Ja. Och när vi kom hit så snöar det lite lokala snöbyar lite varstans. Ja, för tillfället idag så är det väl 7 torn som går och det är ju perfekt. Så vi tror till 90% att vi har säkrat JSM nu här. Ja. Vad är det? Har ni några kriterier som måste uppfyllas här eller? Ja, vi har ju 4 tävlingsdagar och vi måste lägga ut konstnär på ungefär 5 kilometer. Och det är ju målet att kunna få det då. Mm. Och det ser ut som ni klarar det, eller? Ja, det gör det. För tillfället har vi väl snö till, så vi täcker 4,5 utav de 5. Mm. Men de har ju lovat minusgrader nu hela veckan ut heller och då tror vi att vi ska klara av det. Mm. Men sen får det inte bli för milt heller, va? Det gör inget om det blir milt. För att konstnären är ju sån i sig att den klarar både mildväder och regn till en viss gräns. Så att vi inte är dugg oroliga för det. Nu sitter vi här inne i ett rum. Här är alltså tidtagningsrummet, är det så? Ja, vi sitter i tidtagningsrummet nu på Borås skidstadion här. Den här byggnaden byggdes ju för SM 1993. Mm. Det blev ju inte så bra. Nej, tyvärr fick vi flytta det till Övik. Ja. Som alla vet. Ja. Finns det någon sån här reservort nu om det mot förmodan inte skulle kunna bli någonting här? Ja, det finns, men den... Den planen har vi inte verkställt, utan, men vi har en plan B och det är Idre fjäll. Ja, då kallar vi det för Borås norra, så kanske, men det behöver vi inte tänka på det nu. Nej, nu ska vi köra i Borås i år. Blir det publikvänligt att titta på det här eller? Ja, det är lite skillnad om vi tittar på SM 93 där man skulle starta och åka 15 km ut i skogen och vara borta över en timme. Här är ju det i närområdet runt Skistad. Här blir ju en arenasport idag. Så att här är väldigt publikvänligt. På den 3 kilometer de använder exempelvis, där kommer de vara inne på stadion och varva efter halva sträckan, så att det blir helt perfekt. Mm. Hur ser det ut? Har vi några lokala förmågor i år på JSM? Ja, förutom Ulricehamns tjejer så har ju vi i arrangörsklubben själva Carl-Johan Westberg som är fjärde året. Han är junior nu då och han är ju tillhör ju favoriterna i H1920. Hur många är ni som jobbar runt det här nu? Ja, alltid är ju ideell tid. Om vi tittar, hade vi inte haft våra pensionärer som ställer upp på dagtid här, där det är mellan 10 och 15 pensionärer uppe, så hade vi nog inte klarat av det. De gör ett enormt arbete för att få ut snön. För att det är ju så att när det är så här kallt och det
krånglar och det fryser i ledningarna, då har vi ett problem. Mm. Publik ska ju vi ha. Hur går det med biljettförsäljning? Det är ju blir fri entré på SM:et. Oj! Vem som helst kan ta sig hit upp och titta. Se, nu är vi i Borås. Jajamän! Våra inkomster drar vi in på sponsorer istället. Okej, okay. Och varm korv. Ja, det blir en hel del. Okej. Okay. Mm. Om vi då tittar på tävlingsdagarna, Per. Det är fyra dagar. Fyra dagar, ja. De ligger i vecka 10, veckan efter Vasaloppet. Och då är det lite lugnare här uppe, för då har ju Vasaloppsåkarna redan gjort sitt och då vill de vila. Mm. Och då är det tävlingsdagar onsdag, torsdag, lördag, söndag i vecka 10. Mm. Vad är det för sträckor som gäller? Ja, vi börjar på onsdag med ett individuellt fristilslopp. Damer åker 5 km fristil och herrarna åker 10 km fristil. Nu har du lite banbeskrivning här, eller? Ja, jag har en bansträckning här och den sträcker sig på höger sida om Hybergsvägen upp mot Umegården och Borås skidstadion. Så vi är inte över på vägen ner mot Kyppegården någonting, utan den slingrar sig och varvar runt Borås skidstadion mer eller mindre. Mm. Så att den som inte 10 km lopp då har publiken möjlighet att se dem 2-3 gånger, eller? Ja, de är inne här på stadion 2 gånger per varv och de åker då herrarna 3 varv, så det ja. Och damerna åker 2 varv. Ja. Torsdagen då är det sprint. Då åker man ännu närmare skidstadion och då kan man nästan följa åkarna hela loppet och då åker damerna 1000 meter och herrarna 1200 meter. Och det är klassiskt stil då. Okej. Okay. Sen är det tävlingsfritt på fredagen då, förstår jag. Då är det tävlingsfritt, ja. Och så går vi på lördagen. Och då har vi skiathlon. Och det är alltså det nya ordet där man åker först klassiskt stil 10 km för herrar och 5 km för damer. Och sen byter man skidor och åker fristil. 5 för damer och 10 för herrar. Och söndagen, är det avslutning på, är det långlopp då eller? Att det var någon 5 mil eller någonting? Ja, det har inte juniorerna riktigt. Nej. Utan på söndagen är det stafetter. Och hela svenska eliten kommer ju hit. Och har vi tur så har vi kanske någon JVM-medaljör som kommer också. För junior-VM går på hög höjd i Turkiet 2 veckor före SM. I Turkiet? Ja, på gränsen mot Iran. Okej. Okay. Redan i helgen här nu, Per, så händer det ju lite grann. Ja, på lördag går fjärde upplagan start skidmomentet i Boråsklassiken här uppe på Borås skidstadion. Och då åker alla motionärerna 20 km på en 2 km bana. Får vi ut en längre bana så blir det kanske 3 km. Men de åker i alla fall 20 km. Kör du Boråsklassiken? Jag var med på första året, sen har jag knappt hunnit med detta. Nej. Men Boråsklassiken innebär ju att det finns 5 grenar under året varav man måste deltaga i 4 för att få en Boråsklassiker. Okej, okay. Och skidor är en av dem? Skidorna är en av dem, ja. Nu har vi snart sportlov, Per. Hur kommer det att vara öppet här uppe då? Jajamän, här kommer det att vara öppet och där finns ju nu gott om snö så att vi kan säkra skolungdomarnas ledighet, de som inte åker till fjällen. De är välkomna hit. Vad har ni för service för folk som vill komma hit och åka skidor? Ja, skolungdomar som vill prova på skidåkning framför allt. Där har ju vi lånar ut skidor, pjäxor och stavar så de kan prova. Ni lånar ut alltså? Ja, det gör vi. Ordentliga, fina skidor? Ja, det är riktigt vallningsfria skidor för en del. Och vi har även så vi kan hjälpa till av alla skidor. Och om alla borde stå inne av alla. Ska vi gå och titta på det här? Kan vi göra. Vallaboden är ju den allra viktigaste bord som finns. Ja. Här finns alltså då möjligheter att låna skidor, ja. Ja. Vi har 18 par skidor för utlåning. Plus att vi har 26 par pjäxor i alla storlekar. Ifrån storlek 34 upp till 44. Ser du? Och stavar. Så det är bara till att komma hit och prova. Per, jag har aldrig varit inne i en vallabod. Nej, det var det på tiden. Ja,
Här är alltså då, här kan man gå in och göra sånt. Jajamän. Jag har lagt upp en skida, en barnskida här. Och då sitter den ju fast och det är lättare att hantera den när man ska valla. Ja. Då börjar man med att, vi har en varmluftpistol. Exempelvis då, ja, börjar man att värma upp skidan lite grann. För den är oftast kall när man har stått här inne. Det är inte så hög värme här. Då får du upp en värme, då är det lättare att stryka på vallan. Okej, okay. Det fanns inte förr. Nej, då var ju det stearinljus och Lasse Backs kära. Ja, men redan nu så fanns ju Swix blå, nu finns det, det finns, ja, mängder. Det är ju ett överflöd av vallor idag, så man, ska man lära sig att valla ska man nog hålla sig till ett och samma märke. Så ja, då lär man sig det. Ja. För det är små nyanser mellan alla vallafabrikat idag. Ja, men nu tänker på, nu är det 10 grader kallt ute, det är nysnö, ja, men konstsnö, vad gäller då? Konstsnön gör ju att snön blir lite, det är hårdare kristaller, för det är ju vatten och luft som blandas när vi tillverkar snön, så det blir hårdare snökristaller. Och i regel när man åker på konstsnö så är det någonting klabbigt i botten. Är det inte klister så är det grundvax. Och då lägger man i regel det i botten och så lägger man en kallvalla, den här burken vi pratade om innan, att man lägger den ovanpå och täcker klistret så inte det går igenom, då blir det bra fäste. Ja. Kan man få hjälp med sånt här när man kommer hit eller? Ja då, vi har en hel del folk som hjälper oss här, och det är ju våra egna åkare som är här rätt ofta, och då kan man fråga dem om man har dåliga skidor. Så men helst ska man ha med sig egen valla då? Eller? Ja, det har ju hänt att det försvinner härifrån annars. Ja. Vi har ingen valla liggande här. Roland Andersson hittar vi här med ett par skidor. Hur gamla är de? Ja, de är säkert 10-15 år. Så. Nej, ja, dessa har jag tagit över från sonen. Men de gamla skidorna som jag har SM-stämpel på, de här ligger hemma på vinden. Det är så? Ja. Hur ofta är du ute på det här? Det här är andra gången i år. Ja. Jag var igår ute och åkte på järnvägsbanken mellan Dagfors och Ångerdala. Och så tänkte jag så testa här också. Är det inför någonting du håller på med detta nu då, eller? Nej, inför ett bättre liv. Det är bra. Ja, nej, men det är bra att röra på sig, va. Ja. Så jag håller det på. Ingen, det är ingen Vasalopp klassiker du håller på med. Nej, då får jag nog göra det på en femårsplan i så fall, va. Ja. Ja. Hur var det i ungdomen, Roland? När du var ute, var det mycket skidor då, eller? Ja, när jag var i tonårsåldern så tävlade jag på skidor här på IK Ymer. På Raimo Duvas tid och på Mary Borelids tid som var medlemmar i klubben. Och sen la jag av naturligtvis när man började bli 20 några år äldre. Så, sen har jag bara hållit igång på fritid. Roland, vi har ju minnen från 1993 när vi skulle ha SM på skidor här i Borås. Ja. Men då förflyttades det. Ja. Till Örnsköldsvik. Ja, Borås norra som vi kallar det. Ja, just det. Ja. Men som det ser ut nu så ser det ut som att det skulle kunna anordnas här. Nej, jag hoppas verkligen att de ska kunna ro detta i land i Borås då, nu 2012 då liksom. Ja. Det är nästan 20 år sedan. Ja. Ja, det betyder mycket. Ja, det gör det naturligtvis för de som är aktiva här, men att den tanken som fanns då 93 var ju att det skulle gå uppåt för skidsporten också på sydliga nejder och att man skulle få lite större publik, men vädret är liksom inte beräknat i våra trakter, va? Nej. Och det såg ju illa ut här för en månad sedan eller någonting, liksom, eller tidigare, när hela den här snöhögen som de hade spolat upp eller tillverkat förra året försvann. Så vi är förhoppningsfulla här, Roland? Det måste ju vara. Thank you.
en person som ramlade in. Det är snabba och precis.